God jul! God jul, Sussi! God jul! Hej och välkomna till dagens lucka. Idag ska vi ha... Rim! Stuga! Yes! Det blir jättebra. Ska du börja med ditt första rim, Jonas? Ska jag börja med mitt första rim? Ja! Ja. Här har vi slagit in bad- och duschgelé. I den här. Mycket. Det är som maxi-pack. Ja. Ska vi se om man kommer på något bra här då. Avkoppling behövs kring jul och advent. Använd då detta i vårt element. Framkalla njutning. Och det doftar excellent. Den var fin då. Den är jättefin. Ja. Detta är en one piece. Eller möjligtvis en overall. Okej. Det var ett jättedåligt ring. Denna täcker hela kroppen om du drar den upp till knoppen. Det var fint. Ja. Ska jag köra då? Här har jag en pannlampa. När du går på gatan upp och ner, du snubblar inte för allt du ser. Ja. Jättebra rim. Ja, det var jättebra. Ja. Då var det dags för nästa paket. Och det är inget mindre än en kaffebryggare. Och så här går rimmet. När du på morgonen vaknar, blir du glad om det är ju denna. Spraka. Vad fint. Ja, hade du något roligt rim som du skulle ta nu? Ja, på makeup. Till en riktig partypingla som på fester ska mingla. På ögonlock och läppen du målar och hela du sen strålar. Med detta paket du glimt i ögat får när du ikväll på festen går. Oh, wow, nice. Väldigt poetiskt. Ja, eller hur? Detta är en Adidas jacka. Och det är bra att ha. Ja, det är bra ju. Ja. Jag vet att du är en märkestokig motionär, men du kommer att glassa i en sån här. När du joggar till skolan eller i spåret känner du dig snygg nästan hela året. Perfekt. Så skulle du vara. Ja, eller hur? Jag vill bara känna mig snygg hela året. Kan jag få mitt sista paket där borta? Du, det kan du absolut få. Ja. Ja, i det här paketet är det underkläder. Visst låter det vackert, snön ligger vit på taken. Men vad hjälper det när du fryser om baken? Ja. Jättebra. Skulle jag kunna få mitt tredje paket? Jajamän. Där ja. Åh, det är ju almanackan. Precis den jag skulle ha. Ta en dag i sänder. Skriv här upp när något händer. Det var ju fint. Ja, det var fint. Ja. Kort och koncist. Kort och koncist. Jaha, min sista julklapp är ju vantar. Extra stora. Denna klapp är fin för var hand, värmer dig mest i vinterland. Åh, vad juligt. Ja, eller hur? Ja, med det så ska vi väl säga tack och adjö. Ja. Ja. Hur ska vi? Ska vi säga något mer? Ja. God jul kan man väl säga. God jul. God jul. God jul på er. Hej då! Hej då allihopa!